på tröskeln till ett nytt år. Vi befinner oss där vi alltid är, mitt emellan. Det som varit och det som väntar. Det blir bara så mycket tydligare här vid årsskiftet. Vi får möjlighet att stanna upp i tacksamhet över det vi fått av liv. Men också ge plats för sorgen över det vi förlorat. Över allt som inte blev. Vad som väntar vet vi inget om. Jag läser ur en av texterna för nyårsdagen från profeten Jesaja. Det är ord i en tid av oro och osäkerhet. Herren tröstar sitt folk. Han förbarmar sig över de plågade. Sion sa, Herren har övergett mig. Gud har glömt mig. Glömmer en kvinna sitt lilla barn? Bryr hon sig inte om den hon själv har fött? Och även om hon skulle glömma, glömmer jag aldrig dig. Nej, ditt namn är skrivet i mina händer. Jag tänker alltid på dina murar. Vi ber. Gud, vi ber för alla som upplever sig övergivna, bortglömda, ställda utanför. Gör oss känsliga för varandras nöd. Ge oss klarsyn så vi inser när vi bygger murar som stänger andra ute. Gud, vi ber för alla som saknar de murar som skyddar livet. För alla som är hotade, förföljda. För alla som tvingats fly från sina hem. Vi ber för dem som söker skydd hos oss. Gud, gör vår medkänsla starkare än vår rädsla och vår bekvämlighet. Vi ber för den jord du gett oss att vårda och leva av. Den som är förutsättningen för allas våra liv. Vi ber om besinning så att vi förstår att stanna upp och ställa om innan det är för sent. I det som verkar hopplöst, ge oss blick för möjligheter, tillit till dig. Gud, visa oss hur vi kan vara en del i den förändring vi ber om. Amen.